Och då kör vi igång i Timrå. Timrå mot Växjö denna lördags eftermiddag. Här kan det finnas ytor för Timrå. Valle Walterholm finns här. Släpper för Rindell. Och Boys lägger den mot bortre stolpen. Ja, lite halvfarligt där ändå. Valle Walterholm. Habgovax. Ja, så studsar den där för Växjö här. Habgovax får chansen där borta. Bra täckt här utav Herman Aktell. Nu passar Dahlén. Ska han skjuta nu då? Nej. Är hon ändå? Ja, det är fritt fram att se för Åberg. Men på returen! Dahlén petar in den i powerplay 1-0 för Timrå. Se om försöker peta fram den. Gör det också till Glenn Gustafsson. Habgovax. Ja, vilken yta för Rosén. Kolla! Vilket läge! Från ingenstans. Får hjälp också av Ali Walterholm. Svensson. Finns trafik framför. Och han studsar och är nära att studsa fram till Ali Walterholm. Oj, vilken yta! Här är Hartman på nytt! Hartman! Och Åhman! Med en viktig räddning. Likfält. Ja, här kan det bli möjligheter. Kolla här. Fritt fram för Timrå. Valle Walterholm! 2-0 i körtänden! Habgovax finns i mitten där och kampar mot Per Järvi. Herman Aktell. Och så stått det till ramen. Kjellman skjuter i ramen. Så nära reducering. Spelet går vidare. Kjellman igen. Än så länge. Ågren. Händer grejer utanför bild. Där Hansel och Lundberg. Här kommer chansen. Där är målet! Titta! Blickfält dyker upp där borta. Blir helt solo. Och lägger in reduceringen bakom Johansson. Dahlén siktar. Och bra täckt utav Lowe. Som kastar sig och får jätteont. Men måste fortsätta kämpa här nu. För att klara av det här boxplayspelet. Ah, det är mål istället! Timrå gör 3-1! Valle Walterholm. Ja, det där är skickligt. Bra medtagning. Nu finns det ytor för fler mål. Ja, det är ju bra utav Meho. Pekar mot Meho. Meho. Vinner han den? Finländaren? Nej, gör han inte. Vi lägger för Herman Aktell. Och Bengtsson, oh den där, den var det krutig. Bengtsson reducerar, 7,9 sekunder kvar.